har en del nyheter. Merida satsar lite hårdare på just racer. Och bland annat Team Adriksson, ett gäng flickor som ska åka på en ny karbonracer. Ja, vad betyder det att ha de här tjejerna som vi ser på bild nu? Vad betyder det att ha dem för er? För oss betyder det att vi får ut grejerna, att de syns. Onekligen så syns de ute också. De är ett ganska stort gäng tillsammans. Likklädda och alltihopa. Vad har vi för cyklar att välja på här då? Ja, dels har vi Team, en som bland annat Engen åker på. Och Alexander Engen. Och vi har även en ny Target 8 som ska väga 8 kilo. Och nyhet med att det är en stel gaffel på den. Vilka kommer köra på den här då, tror du, den här stela? Är det teamåkare eller är det vanliga motionärer? Dels blir det några teamåkare, men även motionärer tror jag som vill ha en snabb och lätt cykel. Mm. Det finns alltid folk som vill ha det värsta. Jag ser att du står och håller ett par hjul här i handen. Vad är det för speciellt med dem? Ja, det är ekringen på denna. Det är en centrumekrad och det är karbon, FSA-karbonhjul med keramiklager. Och det som är speciellt här då är att man har ekarna här i mitten också. Istället, traditionellt så har man ju ekar ut på sidorna, men här har man ju här också, ser. Ja, just det. Det är en nyhet.